försiktigt nu. Det här kan jag tänka mig är lättare än min controller. Det vet jag fan. Jag och controllers kommer inte överens. Å andra sidan, jag har spelat det här spelet ungefär ett år nu, så jag skulle väl säga att jag är van. Även efter de förbättrade kontrollerna innan revampen var hemska. Vänta lite, ska jag justera volymen? Gör så. Jag hoppar ut och tänker oss så länge. Tänk om de hade radio som gick ETA. Så att man kunde välja sina egna låtar. Ja. Precis. Har föreslagits. Problemet med Ghost Recon Wildlands är att det finns en lång rad saker som har föreslagits. Inte så många av dem har in i spelet. Grandkorv? Tror jag hoppar. MREs är nog bättre än den lokala korven, misstänker jag. Kan tänka. Eyes in a small group of tangos. Ger den med fronten utåt. Bra så. Måste följa parkeringsreglerna. Har han i siktet? Kör på. Går över till ljuddämpat. Vilken knapp är det? Switch to suppressors. Sikta och sen F. Men du borde redan ha suppressors på, så. Japp, du tog precis av din suppressor. Min gode herre väl valde bort sin MP5 för en Scorpion. Vad är min människa för en människa? Har du MP5 i alla spel annars? MP5 förtjänar att vara i alla spel. Mycket sant. Good eyes on the target. Let's move. Ska jag välja bort min Scorpion mot en Mark 11? Två banditer. Om du plockar upp Mac 11 får du inte behålla den förresten. Utan den är bara till där tills du byter vapen nästa gång. Hur skickar jag upp drönaren? Zäta. Jag har honom. Sätt in där. Det
Du tar Adam, jag tar han som sitter. Uppfattat. Sätt in där. 3, 2, 1. Tango down. Tar terräng. The drone is up. Eyes in a small group of tangos. I see a second target. Målet i sikte, två banditer i närheten. Jag går runt. Den här är min. Vänta. Snyggt jobb. Han är borta. En i buskaget bakom toan. Han är i tornet. Jag har killen i tornet, ja. På kornet. En buse bakom toan. Kom ihåg att killen i svart väst vill vi ha levande. Ja, det är inte honom jag pratar om. Jag har uppfattat. Tia, ma. Tia. Besos a la familia, ma. Gå fram och ta dem. Jag plockar killen i tornet. Ja, ta tornet. Calmado, Camilla. Tornet borta. Pinche cabrón. Here's the deal, asshole. You answer my questions or I put a bullet in your gut and leave you to die. Take care. Shit. Lo entiendes? Chill the fuck out, cabrón. What do you want? Amaru, where can I find him? You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you. Vi har en fientlig utpost nedanför oss. Get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture. Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead. Maybe, maybe not. Amaru is a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows. We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Om jag minns rätt, var det någonting här uppe i byggnaden, va? Bara en ammolåda. Ja, okej. Vi har tre fiender på vägen nedanför oss. Let's get moving. The cartel isn't going to wait around for us to track down and rescue Amaru. Du kommer vara exponerad om du går ner för trapporna. Jag har dem i siktet. Sätt in här. Ska vi ta och börja med de bakre? Jag kan ta båda dem om du vill. Klagren, då tar jag hand längst till höger. Japp. Kör. Vänta, förlorar till siktlinjen. Jag tar han längst till vänster. Uppfattat. Kör på 3, 2. Tre bekämpade. Bra det. Det borde vara alla. Mycket trafik idag. Mycket trafik.
så vart ska vi nu? Vi ska ner till Latoyo Farm, där Amaro finns. Först då att vi befriar en av bilarna. Vi är befriad. Vilka är de här gröna? Gröna är rebeller. De är med oss. Måldata följer. Rött är kartellens män. Lila är Unidad, det är regeringens specialstyrkor och de gillar oss inte. Grönt är rebeller, vitt är civila. Så lila är de där jobbiga, va? Lila är de jobbiga. De minns jag. Det här uppdraget tror jag minns. Här kan vi plocka de flesta från håll, va? Stämmer. Då kör vi snart eller det så på den. Du väljer infallsvinkel. Jag tar en klockan 3 eller klockan 9 på det. Uppfattat. Det där var kuligt. Föremål som exploderade var en traktor. Två traktorer. Okänt varför. Krock. Vill inte spekulera. I asked the rebels to do a recon of the area. Here's our intel on enemy locations. I'm looking at a small group of tangos. Lagom många fiender i området. Jag ser. Ser ut som åtminstone en pluton. Drönare upp. Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-military. ID your target. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go. Tvåan är borta. Tvåan är borta. Vänta. Ta ettan. Ettan är borta. Free fire. En till kommer precis bakom huset. Jag plockar honom.
Jag rör mig för att säkra helikoptern och engagera fienden framför huset. Tango down. Jag med det. De vet att vi är här nu. Det kan jag tänka mig. Två bekämpade, två skytte bekämpade. Två till på andra sidan bakom huset. En i... En bakom, en i. Han är på väg mot helikoptern. Se dem. Skyttebekämpat. Skyttebekämpat. Då går jag och hämtar utrustningen. Gör så. Allt skytte i området är bekämpat. Ja, det. Då kikar vi inom hus. Särskilda helikoptergruppen står redo för att extrahera. Are you Amaru? What's left of him anyway? Come on, we're getting you out of here. Bara hoppa in i helikoptern så följer han efter. Little bird. Where are you taking me? Back to your friends. Entonces Pacatari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool. Take it up with him, senor. Jag tycker om att vi lämnade VIP:n ute på medarna. Ja, jag just och tänkte det. Explosion klockan 11. Det jag såg. En till traktorkrock kanske. Oklart. Är det bara väldigt brandfarlig bombgårdsmaskineri här i traktorn? Antagligen alltid droger. Sandbags, barbed wire, observation posts. Rebels must be giving Santa Blanca hell. Bet these cartel assholes never thought they'd be spending their time dodging snipers and IEDs. Karma sure can be a bitch sometimes. This is it. Are you hurt? Vad tycker du, MP5 eller PSG? PSG och MP5 såklart. Glöm inte lämna in uppdraget också. Du måste gå till dörren och göra det. Ja. Fixade sikte på vapnet för. Låter bra. Jag testade divisionen. Det var lite skott. The Division är bra så länge som man bara kör 1-30, men efter det så ser inte jag liksom poängen med att spela det. Survival-läget är visserligen roligt, men det är bara frustrerande efter ett tag också. För man bygger upp sina styrkor, sen så dör man och sen så förlorar man allt man samlat in.
Och PvP-läget känns som om man kan tjäna bra på det, men jag gillar inte PvP. Nej, det är lite samma här. Jag är lite sur över att Ghost Recon också har gått från en co-op-fokus till en PvP-fokus. Precis. Vi borde ju spela lite klassiska GR någon gång. Absolut. Eller Advanced Warfare. Eller Advanced Warfighter heter det. Så, har du valt dina vapen? Ska kika vad vi tar för uppdrag först. Vårt nästa uppdrag är att hitta Intel om Yuri och El Polito. Så vi kommer besöka en rad olika punkter för att plocka på oss den informationen. Vi har en HVT strax nordost. Markera honom. Markerad. Uppfattat. Vi flyger ditåt. Plockar upp prickskyttegeväret i lådan. Ja. Drönar upp. Löjtnanten är medlem av rebellerna. Han är inte fientlig. Okej, så varför står du interrogate? Därför att du fortfarande kan få information av honom. Blir de sura om du gör det? Nej. De ger informationen frivilligt. Du kan då få information. Du kan få information om var du kan hitta bonussaker som Rebel Operations och liknande på det viset. Samt var du kan hitta fler vapen. Fast fler vapen behöver du välja skill points först och sen så behöver du intervjua en till eller liknande. Do you hear anything about the cartel of the Sicarios around here? Så då är skill points eller supply rates? Välj skill points första väntan så kommer du få vapen andra väntan. Om du tittar på kartan så ser du just nu ett gäng gula mappar. Det är vårt nästa mål. Jag ser dem. Helikopter 17 står redo. Du väntar dig hårt motstånd mot målet. Svårt. Lila klockan 3. Jag har uppfattat lila klockan 3. Verkar vara Unidad som inte tycker om den lokala civilbefolkningen. Ska vi strunta i dem tills vidare? Om vi kan slå ut dem utan att de ser oss så kan Santa Blanca få skulden för det. Tror du kan plocka dem? Uppfattat. Jag plockar dem. De är borta. Alla tre.
Ingen märker helikoptern på kullen. Det är en av deras helikoptrar, varför skulle de bry sig? Drönare upp. Likaså. Deploying the drone. Skytte i stan, åtminstone en pluton, antagligen är det. Vi har några rebeller som är infångade vid nära punkt alfa. Jag ser. That makes five. Fienden är utspridda i den lite mer dåliga delen av stan, så att säga. Jag har inte klart läge på ettan. Ettan kan jag ta. Jag har klart på ettan nu. Klart på tvåan också. Okej, drop him. Eller vänta, inte tvåan. Jag har klart på ettan. Säg när. Ettan är borta. Två. Bra. That's one less bad guy. Tvåan borta. Ännu en som hade klar siktlinje till mig bekämpad. Jag tror inte han hade sällskap. Ny etta. Ny etta, jag har inte skott. Vänta! Jag var tvungen att plocka en för att inte bli avslöjad. Tango down. Jag har plockat två längs med gatan. Gatan är säkrad. De vet att vi är här. En i huset. Bekämpad. Här kommer de. Jag ska försöka skjuta låset av rebellernas fångbur, se om de kan hjälpa oss. Son of a bitch. Ett skytte var på kullen. De vet att vi är här nu. Bekämpa. Nedhållande eld. Sista magasinet. Jag var tvungen att falla tillbaka in i huset nära helikoptern. Två skott kvar. Jag kommer till det. Fokusera på att avancera mot målet istället. Vi kan inte stanna här allt för länge. A todas las unidades, comiencen el ataque. Jag har skjutit sönder fängelseburen. Rebellerna beväpnar sig och går med i striden. I call Pacatari for some reinforcements. Copy amigo, almost there. Rebellerna skickar förstärkningar för att extrahera sina vänner. We got a 20 on the garage where Polito parks his sports car. We snag that, we snag his GPS. Maybe something there tells us where he and his Intel girlfriend are.
Utmärkt. Lila framför. Det är uppfattat. Ni är där i huset. Jag tog en låna ett av Unidads vapen. Helikopter utanför. Uppfattat. Vill du flyga? Kan testa. Jag ska bara säkra lite fler saker här borta så kommer jag. Speed. Du borde också få de här markerade åt dig om jag inte har helt fel. Okej, det är då blå klockan. Standard. Det är då. Vart ska vi nu? Du borde ha ett uppdrag på kartan om intellet du hittade åt oss. Det borde vara söderut. Nära punkt Bravo borde det vara. Story mission eller map? Story mission. Har de luftvärn? Inget luftvärn vid området enligt senaste uppgift. Men jag avråder från att komma för nära i en väpnad helikopter. Fråga. Var är Bertil? Jag hoppar och säkrar fältpunkt Bertil. Jaha, så vi har fallskärmar också? Jag har. Du har antagligen inte det. Taget. Du behöver låsa upp fallskärmen i dina skills. Jag täcker ovanifrån. Jag hoppas på att kunna hitta lite ammunition vid Gers vid punkt Bertil för min prickskyttegevär. Tre bekämpade vid punkt Bertil. Jag kollar resten av området. Punkt Bertil är säkrad. Landa.
fyllt på ammunition. Du kan ju plocka upp R5 om du vill ha den. Den har lite bättre attachment än vad du har just nu. Deploying drone. Kik. Skickar upp drönare för att inspektera garaget. Spotting another tango. I got a third target. Vi har befästa skyttepositioner här. Okej. Okay. Here's target number 5. Vi har också en hel del brandfarliga saker. Bränsletankar, verkstäder. Bedömer fientlig styrka som åtminstone kan vara en bataljon faktiskt. Tusen pers? Nej, inte 1000 pers, men nära nog. De är fan överallt. Och då räknar vi inte dem i byggnaderna, för de i byggnaderna kan vi inte se. Det blir mörkare i alla fall, så vi kommer ha lättare att hålla oss borta från dem. Jag säkrar närmaste huset och upprättar ny observationspostering där. Bra det. This is the garage. Sound off if you spot Polito's car. Roger that. Jag ser fortfarande en grön plutt på kartan. Gröna pluppar är antingen rebelluppdrag eller rebeller. Tank supplies. I got eyes on a mounted weapon. Så, vart tog du vägen? Jag befinner mig i huset här uppe ovanför Bertil. That car's got an alarm. Tango marked. He's a little close to civilians. Jag ser sportbilen. En tango till vänster. Jag har ropat rebellerna. De står redo att ge oss eld och stöd om vi behöver. Target eliminated. HSB-skydd nedkämpad. Uppfattat. Slår över till ljusförstärkare. Knapp på det. En. Mitt fel, jag råkade avfyra ett skott utan ljuddämpare. De vet att vi är här nu. Jag förbereder en avledande manöver.
the rebels for some indirect fire. Copy that. Shut out. Jag har befriat rebellerna i alla fall. Och stor explosion i huvudlägret. Förhoppningsvis tror jag att det bara är rebellerna. Fler sekundära explosioner i huvudlägret. De vet vart det är. De kommer åt mitt håll. De börjar slänga granater också. De tager vad de haver. Fler kommer, min höger flank. Jag plockade just två. Låt dem komma till oss och använd de förberedda positionerna mot dem. Tur att de inte är så smarta. Du skjuter, jag tänker. Fienden kastar granater. Rätt imponerande kastarm på den där killen. Bekämpad. Avancerar. Vi har supplies till er. I'm planning a mine. Give me a sec. Jag är nere. Någon av jävlarna fick mig bakifrån. Jag med. Det var lite oförsiktigt av mig. Jag borde tänkt på vad det var jag sköt med. Försökte det gå CQB med PSG? Alltså det går faktiskt göra det med G28 till mitt försvar. Men det var hyfsad timing ändå, för det är dags för mig att börja packa för passet. Låter bra, men då får vi ge det här ett nytt försök när du är klar eller någon annan dag. Det tycker jag. Imorgon eftermiddag kanske. Låter bra för mig. Ha det bra. Ha så skoj. Hej.